mitten av 70-tal. Hemma hos Bettan var jag Ullis val, som blev till röda initialer i en knuten hand. Pigge Olle och jag, vi drömde oss bort när vi lärt oss stava till rock med en småskitsgitarr i mellanstadieland. När middagen var slut och läxan klar var jag och Åsa ett kärlekspar i 88. Bett in till gungorna kysstes vi med tungorna. Jag vill stanna där med henne kvällen lång. Jag är en man i minnen, en sån där som kryssar i en dagbok full av minnen med daterade. Gröna ryggar fanns alltid där någonstans. Tre däckare och Claes och Göran Bergendahl. Håbäckskatalogen grönskade av allt som jag och Peter önskade till vår egen lilla privata filial. Ja, kransar av era namn. Jag kan känna er rika som om det var hennes. Du gav mig min allra första kyss. Sistet på gården, han lärde mig allt om stiga och läxan när vintern blåste kall. Jag och Jens följdes åt som ett par träskor, men det blev annorlunda när han ändrade adress. Och Tobbe, han packade sina väskor. Jag har inte sett honom sedan dess. Maria, hon flyttade, jag tror jag. Det var något sånt.